Då. Jag satte på inspelningen så vi kör sista delen i torsdagens maraton är det ju inte, men det är ändå 3 timmar som vi håller på. För att komma igång med labbmiljön då, i webbtech-kursen, framför allt med fokus på webbsidorna med Xamp och bara se vilka detaljer vi behöver för att skapa vår första lilla POP-sida. Och nu sista delen klockan 11 är att publicera den på studentservern. Och för att säkerställa att allting går rätt till så har vi den allra sista videon där. Den sista videon. Och, vänta, nu sitter jag ju alldeles i vägen här. Så ska jag också göra sådär. Typ någonting sådär. Så, den allra sista videon här nere, den rör det som man ska försöka göra klockan 11 då. Och det handlar egentligen om att ha, man lyckas med det, då har man har redan ordning på sin lokala miljö så man kan öppna webbsidorna. Det gjorde vi första timmen. Andra timmen så byggde man på lite extra på sin webbsida. Med lite extra saker och med lite POP och sånt. Bara en liten kort orientering i det. Och nu är den sista timmen då så ska man publicera det på studentservern så att man kan få upp en riktig länk. Och ja, det är så vi gör inlämningar och det är så man visar upp saker för andra då på studentservern. Så att publicera där, nu vet ni 17 om jag har inte så mycket att publicera. Jag vet inte ens om jag ska pröva på det där. DB-web. Oj. Jag är ju i mitt kursrepo, är jag sådär. Eller, jag har massa saker där. DB-web, publish, me. Och så laddas alla sakerna upp. Oj, jag har massa saker där. Ja, jag ska inte ta och klicka på det. Ni har ju betydligt mindre saker än vad jag har. Titta vad grejer. Så får jag till och med problem. Jag skulle inte gjort det. Jag skulle inte visat det. Men när man visar det i videon, vet ni. Då går det mycket, mycket bättre. Så medan jag ska dubbelkolla varför inte jag kan publicera. Då tänker jag bara lämna över till videon och visa hur jag gör det. Ordning och reda och hur det kommer se ut för er när ni publicerar till studentservern. Så kör på det här så syns vi sen.